Välkomna till musikalen På väg. Den är skriven av Elsa Gudin som står här bredvid mig. På väg handlar om vandringen genom livet och styrkan i mötet med varandra och i mötet med Jesus. Vandringen genom livet innehåller både sol och regn, storm och lä, medgång och motgång. Och några vandrare kommer vi att få möta lite extra. Den tilltufsade, den stressade, den sorgsna och många glada vandrare också. Jag hoppas att ni ska känna igen er i de här olika karaktärerna. Känner ni er sugna på att sjunga med, så gör gärna det när det är på lust. Varför sitter ni här för? Ni kan inte bara sitta här och...
mycket att göra nu. Vad sitter ni här för? Det är bråttom nu, vi har mycket att göra. Kom nu! Ni måste hjälpa till här. Va? Vadå? Vad menar du? Ja men, vi kan inte bara sitta här och vila er. Tiden är allt för kort för att liksom... Livet handlar om mycket mer än bara vila. Jaha, ja, det här är mycket bara... Men precis, kom nu här. Nej, någon måste få någonting. Ja, det är bra. Kom nu. Skynda dig på. Skynda dig på dem nu. Kom nu. Psst. Kolla vad jag precis läste. Det måste verkligen vara en av livets stora hemligheter. En av livets stora hemligheter? Får jag se? Gläd er alltid i Herren. Hör, det står gläd er alltid i Herren. Yeah.
Titta så mycket i min ryggsäck. Blir så här mycket? Ja, eller hur? Min är också jättetung. Tänk så mycket vi går runt omkring och bär på. Bekymmer och mer bekymmer. Inget har kunnat äta här precis. Kolla här vad jag precis läste nu. Det måste verkligen vara en av livets stora skatter. Som ett ord på vägen till oss allihop. Vadå? Berätta. Jo, som jag förstår det så behöver vi inte gå och bära omkring på allt här. För det finns en som kan hjälpa oss. Se här. Det står, kasta alla bekymmer på Herren. Ja, vi kastar alla våra bekymmer till Jesus. Kom, vi går. Vilken bra idé. Jag hänger på. Jag med. Det blir lite mer lakon om att ha det här. Inga bekymmer. Bekymmer här hos dig just nu. Inga bekymmer är för stora för dig. Alla bekymmer kan jag lämna dig. Inga bekymmer, jag har lämnat dem dig. Kärlek. Det är nog en av livets största skatter. Ja.
Love is why we live. Jesus is our answer. Love is why we live. Jesus is our answer. He opened the way so we could sing. Kärlek till andra. Men du, det skulle jag också vilja. Det är ingen idé. Det är alltid någon annan som kan det bättre. Jag känner mig så usel och värdelös. Men du, så känner jag också ibland. Men jag vill fortsätta försöka igen. Ursäkta, får vi bara dela några tankar? Så här kan vi. Jag kan göra skillnad, vi kan tillsammans göra väldigt mycket bra. Jo, jag sa just att du kan göra skillnad. Jag kan göra skillnad, vi kan tillsammans göra väldigt mycket bra. Du är viktig, jag är viktig. Gud har gjort oss till dem vi är. Du är värdefull, jag är värdefull. Du är älskad, jag är älskad. Du
okej, något väldigt, väldigt bra. Och Jesus sa, följ med, han sa, följ med, jag säger ja, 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 jag vill följa dig. Vad säger du? Säger du ja, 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 jag vill följa dig. Vill, vill. Så många frågor, många, många frågor. Det finns ett svar för alla och en var. Jesus han är svaret för vår värld idag. Allt är inte enkelt, men det finns en väg. En väg som leder hela vägen genom allt. En väg som leder hem, som leder hem, som leder hem. Du kan göra skillnad, jag kan göra skillnad. Vi kan tillsammans göra väldigt mycket bra. Det är sant och jag tror helt klart att du kan göra skillnad, jag kan göra skillnad. Vi kan tillsammans göra väldigt mycket bra. Åh, tack! Tack så mycket! Allt är inte enkelt, men det finns en väg. Jag önskar verkligen att det fanns en väg. Men du Solveig, vad längtar du efter? Vad längtar du efter egentligen? Vad längtar du efter? Vad längtar du efter? Vad längtar du efter? Samma längtan finns i oss, var vi än bor. Samma hunger efter kärlek finns ute i var och en.
emot min frid. Men oj! Men nu har jag... Nu har jag missat här. Det går inte! Oj! Men låt mig själv! Vem är du då? Gustav! Stina, ja. Ta emot min frid. Frid? Nej men, frid, det hinner jag inte med. Jag har bråttom, förstår du. Det är mycket att göra här nu. Jag hinner inte med någon frid. Hej då! Solveig! Känner du mig? Jag inte bara känner. Jag älskar dig. Jag fanns med dig redan när du föddes. Och jag har funnits med dig hela tiden fram tills nu. Gjorde du? Du kanske inte har sett mig, men det är så. Mm. Saker längs vägen som är så där jättejobbiga och så svåra att förstå. Och de är jättekämpiga för oss. Men även fast du inte vet det eller du känner det, så är Jesus närmare dig än du tror. Han har inte lämnat dig. Han har inte övergett dig i det här svåra. Han finns med dig hela tiden. Men jag kan bara inte bli av med mina bekymmer. Hur jag än försöker så går det. Det går bara inte. Jag orkar inte. Och inom mig är det så tomt och mörkt. Jag förstår att du har det jättetufft just nu. Jag lider verkligen med dig i det här svåra. Ångestens skräck.
på dig. Mitt i all tomhet, i rädslans mörker, vet jag inom mig att du är nära. Här mitt i all min kamp, säger jag min blick till dig, Gud. Ja, mitt i all min kamp, säger jag min blick till dig, Gud.
nervös. Den kände mig redan innan jag var född. Och jag får finnas till. Wow, förstår ni? Han älskar mig. Yeah.
Solveig. Visst är det fantastiskt att få sitta så här bara nära Jesus och få lyssna till honom. Ja, men här på våra livliga perspektiv. Ja, det har vi verkligen sant. Sen är det så roligt att ha träffat dig Solveig. Lära känna och prata med dig. Du gör mig så glad. Ja, men du gör ju mig så glad. Det är så underbart att få vara med dig. Så länge
vi är skapade till glädje. Utan glädjens herre. Vi är skapade till glädje. Utan glädjens herre. Vi är skapade till glädje. Utan glädjens herre. Vi är skapade. Ana din stil.
Ja, det är något viktigt. Estelle, kan du läsa? Det står uppmuntra varandra. Uppmuntra är det också en av livets stora hemligheter. Ja, uppmuntran är verkligen en viktig sak för alla människor, för både stora och små. Men titta, där är ju Solveig, vår vän. Hon är en riktig uppmuntrare. Överraskning! Vill ni ge lite uppmuntran? Hjälp mig att dela ut de här. Yeah.
säkrade en massa olika håll. Ja, jag undrar just vad som ligger framför oss. Ja, det är spännande. Vi får önska varandra en ljus framtid och hoppas att vi ses oftare i Sverige. Så får vi bära med oss livets skatter och de får växa till inom oss när vi är tillsammans med Jesus. Livets skatter, glädje, kärlek, fri, uppmuntran och att ständigt kasta alla våra bekymmer till Jesus. Ja, och låt oss hålla oss nära Jesus hela livet. För Jesus är verkligen svaret. Och vad som än händer så finns det alltid hopp. Tillsammans.
Vi fortsätter att be. Ja, Gud, tack för att du finns med i våra liv. Du vet vad vi bär med oss ut. Från det vi har fått höra och ta del av. Du vet, vi som är tyngda av bördor. Vi ber att vi får förmåga att släppa det och oroa oss. Vi ber för de som, vi som inte känner oss älskade. Kom och vara med. Låt oss uppleva hur det är. Vi vet de är stressade. Svårt att stanna upp. Var med oss. Du vet de som tappar bort kärleken. Har dött och ser inte livets mening. Kom och vara med. Gud, du vet de som längtar efter att få göra skillnad. Att få vara med och förändra de här. Och förändra de sammanhanget. Var med oss. Du vet de som är fyllda och äter glädje också. Över livet som dör. Tack för det. Vi ber för den som har fått ett mjöl i livet. Vi ber att du ska vara med. Vi ber för oron är inför besöket, oron för cancer. Låt det som är komplicerat att finnas tas bort. Tack för att du har vår bön där. Så sjunger vi samman 7 möten. Herren låter sitt ansikte lysa mot er och visar er nåd. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er hans frid. Fadern, Sonen, den helige Ande. Amen. Och så får vi fortsätta sjunga tillsammans. Du gav mig energi. Thank you.
i den här podden. Här står det vilka som har varit med, vem som har gjort vad och alla namn. Elsa ska få säga några saker först och sen ser jag på fortsatt. Oj, vad vi har haft roligt, eller hur? Fantastiskt, och jag vet inte hur jag ska kunna tacka alla fantastiska människor. Hedvig, kan du hjälpa mig att ge de där blommorna till Maria Sund som har spelat saxofon? Hon har kommit ändå från Skellefteå. Var och en, Mats Boman, Johannes Stenbeck, David Rickard Widmark och så Stefan, han har gått mellan Jesus här och i tenorbas. Och tack Elin Kålsvik, fantastiskt, Erika och Hanna Ilstedt och Kristina och Kristina och Kristina Horn, vi har fyra Kristina och Leticia, fantastiskt. Och tack Emilia för din fantastiska sång och Solveig och Sanna Sjöström och Elisabeth Perhé. Tusen tack, du är en sån fantastisk kör. Och Ida Olofsson, du är ju så underbar, tack. Ida har också varit med jättemycket i kulisserna och skrivit på manus och stöttat upp och finns. Ja. Och Rebecka, fantastisk, Rebecka Winroth, Meja Sjöström och Tuva Lisa, extra speciellt. Hon har kommit in i kören precis nytt till musikalen, superbra Tuva Lisa. Och Ester Blomberg och Albin Ilstedt. Och Emma Berglund och fantastiska Hedvig. Vilken lyx att få sjunga med dig Hedvig. Tack snälla. Och Hedvig är också en av dansarna. Så tack till Tuvali och Ester och Ida och Hedvig som har varit dansare. Och Mary, fantastiskt att du har varit med. Och Jonathan och Matilda också. Igår var Jonathan med och så. Tack för mig. Och så tusen tack till Lena Bolin för allt ditt backstage fantastiska och Gunvor. Och ljudet, ja. Vad skulle vi göra utan ljudet? Tack Jimmy och Gustav. Så jag är jätteglad att vi fick göra det här. Hoppas ni bär mer hopp och glädje i era hjärtan. Att det var en som händer. Ser det mörkt ut så vet du att det ljusnar. Det ljusnar efter varje natt. Tacka Elsa. Tack så hemskt mycket. Avslutningsord så brukar vi fundera vad bär jag med mig från det här? Allt jag fått vara med om idag i kyrkan. Är det något som har berört dig? Är det något som du känner det här tar jag verkligen med mig? Som en pepp i livet eller som något som berör dig? Och jag tänkte faktiskt på det här med när Jesus säger till Solveig bara att jag vet vad du heter. Fast ni inte kände varandra, tyckte Solveig i alla fall. Och då tänker jag det. Tänk dig själv. Jesus vet vad du heter. Han säger ditt namn och han älskar dig. Så ta med er det. Och så sen vill jag att ni nu i en minut delar med någon ni sitter bredvid er. Vad tar ni med er? Lite snabbt sur här. Dela med varandra. Vad kommer ni ta med er från den här gudstjänsten? Säga våra avslutningsord och sen ska vi få fika tillsammans. Idag finns det korv med bröd på två ställen, så det är två stationer för att det ska gå lite fortare. Och i hörnet har vi kaffe och dryck. Och sen vill vi också gärna ha hjälp med att ställa ordning här nere så vi får fram alla bord och stolar så vi kan fika och fortsätta dela gemenskapen tillsammans. Så nu får vi säga, låt oss gå i frid.
i vår Herre Jesu Kristi namn. Tack, och nu delar ni gemenskapet med fikabordet.